Säga upp mig? Nej, det skulle jag absolut inte göra. För just nu så har jag världens absolut roligaste jobb. Men jag skulle beställa en resa och jag skulle ställa till med en riktig brakfest för alla mina vänner. Om jag vann 1 miljon eller mer. Två personer som har vunnit massor av pengar är Annika. Välkommen. Tack. Och Slim. Välkommen. Tack så. Ni har vunnit. Vi ska gå in på hur mycket snart. Men man blir ju smått avundsjuk. Slim, om du nu vill börja med att berätta och beskriva ditt liv fram till den 20 juli år 1994. Hur levde du? Vanlig kille. En fru. Två barn. Bodde i en lägenhet på 70 kvadrat. Så jag hade ju jobb som vikarie på sjukhuset. Så jag har haft hela tiden liksom 6 månader i taget. Och, 6 månader i taget? Ja, ingen visst. Trygg anställning? Nej. Man är orolig hela tiden tycker jag. Alltså, liksom, det går bra när man får 6 månader. Sen när det blir liksom 4 månader eller 3 månader kvar. Så börjar man tänka, vad ska man göra? Så det... Man har haft den här tiden hela tiden liksom det som en thrillerfilm eller någon Hitchcock egentligen. Sen de sista 6 månaderna, då var det inget återvändo. Jag visste att man är ute och det finns inga jobb därför att de började spara och allting. Till och med de som hade 10 år på ryggen va, som de fick gå ut. Ja, jag har jobbat i 5 år, va? Så liksom jag hade ingen chans. Och jag skrapade trissen, om man säger så. Ja, fick jag 3 tv. Ja, precis. Vi ska gå in på det. Gå inte händelserna i förväg. Nu fick du 3 tv-apparater ja. Som betyder en vändning. Men vad jobbade du mer än på sjukhus? Jag jobbade som undersköterska där. Ja, men innan dess. Så jobbade jag på pizzeria. Jag hade en pizzeria och jobbade med min bror också. Mm. Och då på sista tiden så blev jag allergisk mot mjöl, damm. Jaha, du var tvungen att sluta. Så jag var tvungen att välja. Mm. Annika, hur såg ditt liv fram till den 12 juni i år? Jo, det var bra för mig att det har blivit bättre nu för att tack för den här trisslåten. Jag har ju jobbat med gamla i många år. Och lite som 17 alltså. Jobbat heltid? Ja, heltid, alltid. Och trisslåten, det har jag gått och tagit rätt så ofta. Och haft tanken att det kan väl hända att det kan rätta till någonting. Men de dagar du kände att nu ska jag unna med någonting extra, vad blev det då? Efter lotten menar du? Nej, livet. Nej. Nej, något extra. Ja, det är nog skor. Skor. Då skämde jag bort dig. Ja, skor. Det var alltid där sedan jag var liten. Det sprang alltid till pappa och visade mina gamla skor. Mamma vågade inte visa då för att hon visste vad jag hade. Visade jag gamla skor för pappa så fick jag pengar och så köpte skoaffär och alla. Var det så i vuxna år också? Det var, när du skämde ja, bort dig? Ja, skor. Så... Ja. Det har nog varit noga med att köpa snygga och goda skor. Mm. Du har barn? Ja, 3 barn. Och Stefan som är gift med har 2 barn. Sen har jag ett litet barnbarn som heter Caroline. 6 år. Mm. Ja, och sen kom då den dagen. Ni hade köpt varsin trisslott och ni skrapade fram 3 stycken tv-apparater. Och den här lotten den förde er då till en annan soffa, nämligen Nyhetsmorgonens soffa här i TV4. Och Slim, nu ska vi titta på hur det såg ut då. Härligt. Mm. Men det börjar ju bra. Ja. En 500 000. Sen det håller i sig. En ovanlig diagonalteknik som Slim har här. 2 miljoner. Oj! 5 miljoner. Oj. Är det ett svagt leende i mungipan där? Inte så svagt kanske. 2 miljoner. Du, aptiten ökar här får jag säga. Det här ser väldigt bra ut. Fast det ska man inte säga innan det är klart. För att allt kan ju hända. 2
200 000. Man ska tas ner på jorden också lite grann. Men då känns det som någonting är i luften. Ja. Fem miljoner! Yeah. Grattis! Gratulerar. Va? Hur kändes det då? Vad tänkte du på? Vad hände med hjärtat? Vad jag tänkte? Vad har jag gjort? Vad har jag ställt till? Huset och studio är här. Menar du? Ja. Det var din första tanke? Det var min första tanke. Det var inget, liksom, jag var tom. Först innan jag var glad, därför att man fick 50 000. Och jag som har längtat efter en synd, så fick jag det redan. Sen kom jag till Stockholm den 20 juli. Då fyllde jag år. Så jag var dubbelt så lycklig, som man säger så. Allting är betalt. Sen kom 5 miljoner. Så var det liksom, nu var jag ställt till. Men fast liksom när man har, när jag höll mitt huvud, så var det liksom allt vad som fanns bak så kom fram. Så så här, nu vad var det som kom fram? Det är huset och studion. Bilderna på det du drömt om. Ja, visst. Din familj var med den här dagen. Vad gjorde ni samma dag? Vad gjorde ni sen efter det här? Efter det? Efter det så vi hade liksom, vi var tillsammans förstås, va? Men det var journalister och allt var så liksom, det var inte vad ska jag säga, koppla av eller känna efter. Jag kunde inte känna efter någonting. Jag var liksom som jag har sagt förut, att till och med när vi åkte hem på flygplan, mina kinder, de stannade så här. Fast jag skrattade inte, men jag visste att det är otroligt. Det är någonting som är stort som jag tror inte jag någon gång jag har drömt om sånt här stora summor. Små summor okej. Därför jag hade känningar för. Berätta, när och var och hur köpte du vinstlotten? Kom du ihåg det? Ja, visst, jag kommer ihåg som idag. Jag kommer aldrig att glömma det. Den dagen så åkte vi till Öland. Se liksom, köpcenter där. Sen, jag tänkte liksom att köpa en trisslott, men glömde jag. När vi kom tillbaka till Kalmar så tänkte jag, jag ska köpa ett trisslott. Därför att jag hade liksom känning, liksom, jag vill ha en synt. Men brukar du köpa trisslotter? Nej. Just den dagen så fick du för det? Ja, den dagen så fick jag det liksom. Så åkte vi till en bensinmack och där var så. Köpte jag cigarett, frågade triss. De hade inte. Så åkte jag till den andra bensinmack så tankade jag full tank. Sen frågade jag efter triss. Nej, tyvärr det är slut. Så kom jag till byrån och sa jag till min fru. Idag jag vill ha trisslott, det spelar ingen roll om jag ska åka till Växjö eller Göteborg. Men jag ska ha trisslott idag. Wow, vilken inbjudelse. Så var bredvid liksom, det var en kiosk bredvid var jag bodde. Va? Så gick jag dit och istället för att köpa en så köpte jag två. Så att de köpte jag så kom jag till bilen. Så jag sa till min fru, här är trisslotten. Hon satt bakom ett barn. Och sen, nej, jag sa till henne, nej. Jag stoppade den i min ficka istället. Jaha. Det är spänningen. Jaha. Det är den som det gäller. Jaha. Sen skojade med henne. Jag sa till henne, du att jag sitter på 200 000. I och med att på trissen det finns högsta vinst är 100 000. Så, du pratar, sa hon. Så kom vi hem. Så började jag skrapa. Så fick jag 100 kronor. Och hon satt bredvid liksom och ammade vårt barn. Ja, sen började jag skrapa den andra. I och med att hon satt liksom nästan mitt emot mig, bredvid mig så här. Så såg hon att det var tv. Jag visste inte jag. Nej. Ingen aning. Så hon sa till mig, det här är tv någonting. Du ska bli liksom, de ska visa dig på tv. Vadå? Ja, jag satt här på morgonen och såg jag på TV4 att det var något. Så läste jag det här, så jag fattade inte. Sen tänkte jag liksom, ska jag åka tillbaka till den här pressbyrån eller ska jag ringa? Så ringde jag istället. Och sa jag till henne, om någon
få liksom 3 tv-apparater. Vad betyder det? Hon sa till mig, det var innan mitt sommar, det var torsdag. Mm. Ah, tyvärr, det är sekreterare, de har åkt hem. Mm. De kom på måndag. Ja, men du jobbar där, så du kan säga, ja, det är försäkrat 50 000. Va? Sen kopplar jag bort henne. Ja. Det är bara 50 000. Du kommer verkligen ihåg allting i detalj. Alltså. Ja, visst, ja. Till och med min telefonnummer. Mm. Hon fick fel telefonnummer utav mig. Mm. Jag vet inte vilket telefonnummer. Nej. I och med att jag var liksom mellan tak och golvet. Jag planerade det. Ja, visst, ja, det Annika, var den 12 juni i år. Ja. Då händer någonting. Ska vi titta på det? Ja, kan vi göra. 5 personer vinner pengar till en frukost-tv idag. Och sen öppnar du hårt här med 500 000. Ja, det är lika bra. Och så 50 000. Annars har Annika berättat att en Harley Davidson-motorcykel står högt i kurs, eller hur? Ja, vi har en och den åker jag på. Den kan inte jag köra. Så jag skulle vilja ha en egen, en lite mindre, som jag kan bärska. Nu har du skrapat ihop 1 000 000, 200 000 och 500 000 2 gånger och 1 000 000 en andra gång. Det borde räcka till en Harley Davidson. Ja. 50 000 andra gången. Annika, jag tror att du har vunnit 1 000 000 kronor. 3 gånger har du fått 1 000 000. Grattis, Annika. Så såg det ut då. Du ser lika glad ut idag. Och den man hörde i bakgrunden, det var din man. Som stod och tjova och kimma. Jo, han hörs väldigt. Alltid. Berätta känslan. Ja, det går inte att beskriva. Det skulle fler få uppleva, alltså, för det är underbart. Jag vann 100 000 för 9 år sedan. När jag vaknade morgonen därpå så var jag alldeles skär. Och för att fatta det så satt jag mig på sängkanten och så sa jag så här till mig själv. Hej på dig, Annika Götter, det är du som vann 100 000. Eller så jag högt då. Och man fattar inte det, alltså. Du sa det högt för att överhuvudtaget kunna begripa det. Ja, visst, och det var 100 000 då. Mm. Och nu med 1 000 000, det var svårt då. Det man blir bedövad. Men hur länge satt den bedövningen i då? När började det gå upp? Hela dagen. Hela dagen? Ja, jag gjorde det för att jag var så inne på 50 000 då. Mm. Jag vågade inte tänka längre och planera 50-årsdagen nästa år då. Att då har vi till det. Kan vi åka någonstans? Mm. Så att... När det blev 1 000 000 då vi gick på... Vet du vad? 50 000, hade det räckt till din lilla pärla? Egentligen? Nej, den där har jag prutat ner. Ja, det. Vi ska nämligen titta på ett fotografi. Det var så här... Det här blev vad Annika köpte för pengarna. Inte riktigt alla pengar, det fanns ju lite till att ta utav. Så där ska vi se. Vad är det här? Berätta, vad är det vi ser? Det här är en Harley Davidson, en Sportster på 883 kubik. Mm. Och den är ganska tung, den väger 230 kilo. Så när jag kände på den första gången så tänkte jag att det här går inte, men... Ja. Det går, och du är med i en klubb. Jajamän, med jättefint klubbmärke. Klubbmärke, vad heter ni? Vi heter Kråkestans MC-klubb från Trollhättan. Och där är ni hur många? Det är både kvinnor och män och olika åldrar. Ja, det är bland annat från 24 till 67 år. Ja, 24 år tror jag den yngste killen är då. Mm. Vet du vad? Vi ska visa ett annat foto. Slim gick ju inte heller helt lottlös. Med dina 5 000 000 byggde du någonting alldeles speciellt som du har drömt om länge. Det här är min dröm. Som är verkligheten. Ja. Så är fakta. Så är fakta. Ska vi titta? Vad är det vi ser här? Oj, nu blänker det. Där. Ja, det är min kontrollrum till min studio. Till din studio? Ja. Det blev helt plötsligt en musikstudio för dina pengar. Precis. Mm. Precis. En dröm gick i uppfyllelse. Ja. Är du lyckligare nu då? Med musikstudior? Ja, visst ja. Man blir det. Först och främst liksom när drömmen kommer i verkligheten. Mm. Men du har pengar kvar kan jag tänka mig. Ja. Eller? Ja, visst ja. Vad gör du med dem då? Lever du ett annorlunda liv idag? Ja, det är klart man... Om man har jobbat liksom som vad ska jag säga, på de där vikarie, så man visste inte vad är det för framtiden. Så, och sen när du vinner, så du har liksom
Jag menar, en gåva liksom från ovan. Jag har det som en säkerhet liksom som jag jämför den som ett fast jobb. Mm. Så det är du som bestämmer om du ska ta slut på dem eller tänka på din framtid. Mm. Och din framtid är på dina händer. Känner du det så också, Annika? Ja. Det är en säkerhet. Ja, det är framförallt en trygghet. Vi gjorde så att vi betalade av på huset hemma. Vi har massor med skulder. Mm. Och sen köpte aktiefonder för att kunna använda lite längre fram då. Och pensionsförsäkring. Också, ni har tänkt lite, ni har inte bara gjort er av med alla pengar utan ni har verkligen tänkt lite framåt också. Ja. Det har du också gjort. Ja, jag visste, men ärligt talat, jag menar, vad heter det nu? Det är lite svårt nu med det här liksom arbetslöshet och allting. Mm. Pengarna de går på nolltid. Så självklart, man ska inte vara snål. Man måste göra saker som man har drömt hela tiden om. Så köpte jag ett hus, byggde jag en studio. Det är de som är viktigast. Jag menar, huset, man måste ha någonting eget. Och min fru, hon har längtat efter också. Studio, det är min hobby. Men det är ett jobb också. Det är ett jobb som liksom, man blir aldrig trött. Har ni fått avundsjuka vänner, grannar? Eller har ni fått fler vänner rent av, Annika, efter vinsten? Det står på samma. Det är ingen skillnad. Det är ingen som varit avundsjuk så, nej. Men är du lyckligare efter? Du säger att du är tryggare, men är du lyckligare? Ja, det är jag faktiskt. Jag kan ju gå och köpa på ett annat sätt idag. Man kan handla. Man behöver inte tänka månad för månad. Den här månaden kan jag handla det. Nästa blir det och så gjorde man förut då. Men vill man det så kan man göra det och det känns väl bra. Mm. Har ni fortsatt att köpa lotter? Ja. Ja visst. Ja, säger du? Ja. Du också? Ja visst, någon gång ibland. Det är inte den här så jag ska vinna nu. Det är den här spänningen. Det är den som är bra. Livet är bara spänning. Men vad skulle hända om ni nu vann ytterligare miljoner? Vad skulle ni göra med de pengarna då? Förvalta dem så de bara växer och växer och växer. Förvalta dem? Ja, visst. Ja. Och du, Slim, vad skulle du göra? Ja, det skulle jag göra också. Tänka på liksom, framför allt på mina barn. Jag har 3 stycken och en på väg nu. Grattis. Eller ska man inte säga än? Vi håller tummarna. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Vi får fortsätta att drömma om den där miljonvinsten. Men chansen, den finns. En på drygt 2 miljoner lotter får komma till Nyhetsmorgons soffa. Men en sak är väldigt säker och det är att den stora vinnaren utav allt vårt spelande, det är staten som kammar hem 5 stycken miljarder per år på allt det vi spelar. Vi ses imorgon igen.